Checka. Se floppen. Alltså börjar spela. En öl. Anders, synar du en öl? Ja. Nicke. Ja, Syn. Syn. Bränna ett och lägga upp. Om vi får lite bord. Oj, ja. Alltså. Check. 5 öl. Jag synar. Vänta, det är bara du som har synen. De andra har bara knäkat. Ja, just det, förlåt. Alltså. Syn där också. Han checkar. La du dig? Jag lever. Full. Ska du inte kasta dem i högen? Bränner dem där. Nästa. Sista. Alltså. Check. Ja, visa du då. Show off. Ja, han smyger upp ett S. S, nej, nej. Han har nästan flushen. Par vinner sist. Damer Ja, gör. vänta. Tack. Grattis. Tackar. Du vet, det var ju 24 öl du vann. Du måste dricka ikväll. Ja, vad bra.